Kommer en lucka och då är väl Lillfolkan upp i ledningen. Ja, men sida vid sida över mållinjen här. Ska vi se om man också har längre Lillfolkan att göra. Rasking upp i ledningen med Sten Bergen nu i långsträngen. Då har vi kunnat gå på andra. Och sen är det riktigt tre och hållt med Volvo-skoper. Att de snurrar runt åt fel håll och faktiskt har nya tag. Det är fortfarande i täten numera då. Kastning ifrån Södertälje KFC. Med sin Lillfolka har han kopplat järngreppet även i detta hit då. Och långt där borta i tallkurvan har vi Denise Elm med sin nybyggda Volvo-kombi. Det är kastigt då. Det är med Lillfolkan i uppsträngden. Bra rykt under bortluckan på den lilla baggen. Och vi har fortfarande Jesper Gunnarsson jagandes på andra plats. På väg hem mot sin andra raka sjua kommer då Fredrik Kastning från Södertälje. Jesper Gunnarsson från Skene motorsällskap och på tredje har vi startat med 715 Filip Lundberg. Fredrik Kastning då tar sin andra raka sjupoängare med Lillfolkan. Och han håller på med Jesper Gunnarsson från Skene. Trea kommer då Filip Lundberg, en chef. Då har Fredrik Kastning gjort sig klar för lördagsfinalkörning även för juniorerna i dessa första omgång. Då kan han luta sig tillbaka då och inte behöva åka den tredje omgången. Och då har vi 30 sekunder uppe, gör sitt försök. Här sticker vi med och snabba slagplatsarna kommer då. Det blir sten mot den omsvängen här då. Det är de där två vi ska finna på den tillsammans med Åge. Det är inte så mycket bakom. Här är det. Vad blir det i mån i den omsvängen? Frågan är vem som kommer att slutsa fallkurvan då. Det är en av de här nyfika fina Volvorna. Det är Rika Pettersson. Det är från MK Ram som håller täten med Volvo-skåpet. Jajamän. Sen kommer det även den andra Volvo från Åge Heyman. De har stenhåll fast. Det är Åge Heyman som tar på andra platsen. Det är Rika Pettersson. Marcus Åge Hem, Stockholms Bikrum, fyra pinnar efter första, så nu på väg mot en sjua här då. Det
tapp för tapp. 30 sekunder passerar. Läpper igång sig in här, där är vi då. Samma som en bra sak, Fick de iväg då? Och det är
är 48 som räcker i den Volvo. Roman Eriksson ifrån Emil Brofilering. Andra platser är 15 minuter under 16. Det är Lars Linde från Hästveda. Med Fredrik Nyberg på tredje. De går upp i kurvan, tallkurvan där borta. Vi är hemma och åker i ledningen Robin Eriksson. Ska vi se om han orkar hålla i det här då hela vägen hem. De jagar som gamlingen där borta. Andra samma jagar Fredrik Nyberg. Andreas Björklund, Kinda och Skåne.